Varmt välkomna till Öresundshuset. Varmt välkomna till också Malmö stad som arrangerar den här diskussionen som vi ska ha ända fram till 11:45. Och den ska handla om en av de här stora frågorna som vi har just nu i valet bland annat. Det handlar om hur vi ska se till att de nyanlända får jobb och integreras. Och vi ska se Arbetsförmedlingen och kommunernas roll i detta. Så att det blir en spännande timme här framför oss. Och det är ju så att om ni missar, behöver gå någonstans, så finns det möjlighet att se detta även efteråt. Eftersom det filmas. Det livestreamas på Öresundshuset Facebook. Så ni kan titta på livestreamingen samtidigt som ni tittar på oss. Men ni kan också gå in på YouTube och titta på det efteråt om ni vill se det igen. Det är också så att i salen så kommer det att tas foton och det kommer publiceras. Så är det någon som inte vill medverka på foton så får ni kontakta personalen här bak. Så är det. Så, varmt välkomna till att diskutera detta. Och vi kommer ju prata både kring Arbetsförmedlingen men också kommunernas ansvar, utmaningar och möjligheter. Så att jag välkomnar vår panel här. Varmt välkomna. Maria Mindhammar, du är relativt ny, ja. Överdirektör på Arbetsförmedlingen. Stämmer. Katrin Stjernfeldt Jamme, socialdemokratisk kommunalråd i Malmö. Välkommen. Tack. Sen har vi Leif Klingensjö från SKL, Sveriges kommuner och landsting. Oliver Rosengren, du är moderat kommunalråd från Växjö. Och så har vi Martin Olausson som är statens utredare som bland annat nu presenteras i mottagandeutredningen. Vi ska dela upp det här egentligen i två delar. Så att vi ska börja att fokusera lite på det som med Marias bord, det vill säga Arbetsförmedlingen, etableringsuppdraget, de här första tidiga insatserna. Och sen ska vi ungefär halvvägs titta på den här nya mottagandeutredningen som Martin har lagt fram. Så är ordningen tänkt. När man kommer som ny till Sverige, när man kommer som nyanländ och du har fått ditt uppehållstillstånd, då är det Arbetsförmedlingen som blir din myndighet, det är den du har kontakt med. Och då har vi gjort det så här i Sverige att den första tiden så har Arbetsförmedlingen något som kallas etableringsuppdraget. Då har man 2 år med en rätt så förstärkt uppdrag med SFI, man har olika insatser och tanken är att det här starka uppdraget ska leda snabbt till arbete. Men Maria Mindhammar, om vi egentligen tittar här nu, många har ju avslutat sitt etableringsuppdrag, man kom kanske 2015, man har gått över. Har nu alla fått jobb då? Alla har inte fått jobb, naturligtvis. Men det är också så, vad är ett bra resultat? När vi har nyanlända som har väldigt låg utbildningsbakgrund och heller ingen större erfarenhet, där vill ju arbetsgivarna inte anställa de här personerna. Så det här är ju ett gemensamt ansvar. Men det är så att det går bättre och bättre. 44% efter 90 dagar efter programmet eller uppdraget är avslutat går till utbildning eller studier. Och det är ungefär 13% bättre än för något år sedan. Nu vet jag att det är jättebra konjunktur på arbetsmarknaden. Det ska vi tillskriva i och för sig. Men det går allt bättre. Och det är också så att det tar ungefär 5 år nu från en nyanländ har kommit till landet att komma, bli etablerad. Förut tog det 8 till 9 år. Så det finns väldigt mycket positivt. Men vi har ett gemensamt ansvar. Jag tror att utbildning är nyckeln framöver. Och där har ju kommunerna stort ansvar med komvuxutbildning. Men det som händer då det är att över hälften av de som har avslutat etableringsuppdraget, de har inte kommit till studier. De har inte kommit till arbete. Nej. Katrin, vad säger du om, för här kommer ju då efter uppdraget kommer ju kommunens roll att ticka in och också jobba med den här gruppen. Vad innebär det för en kommun som Malmö att över 50% står utanför studie eller arbete? I grund och botten skulle jag säga att jag är otroligt glad för det innebär mycket för en stad som Malmö att den här etableringstiden har gått från 9 till 5 år. Det spelar väldigt stor roll. Sen är det klart att
att hela systemet är riggad efter att det ska ta 2 år när det är väldigt få som klarar det på 2 år ändå. För mig är det ett bevis på att vi borde ha ett mer flexibelt system som tar hänsyn till vad har man med sig när man kommer in. Är det rimligt att tro att någon kan klara det på 1 år? Mm, det kanske det är. Är det rimligt att tro att det tar 5 år för någon? Och idag har vi liksom ett ganska fast ramverk som inte passar verkligheten. Och för vår del innebär det att vi får ju ganska många människor som vi behöver gå in och betala ut ett försörjningsstöd för, till exempel. Där jag säger att egentligen borde det statliga uppdraget hålla i till etableringen är färdig. Och för vissa går det på 2 år, för andra tar det väldigt mycket längre tid. Oliver, Växjö kommun, inte lika stor som Malmö, men har ändå en bakgrund och erfarenhet att ta emot många nyanlända. Vad anser du om Arbetsförmedlingens etableringsuppdrag? Har man misslyckats eller lyckats? Det är positivt att vi ser något bättre resultat. I huvudsak så finns det goda skäl att anta att det utgår från den konjunkturen som är så kraftigt mycket bättre nu än vad den har varit tidigare. Om man ser framåt och de resultaten som vi har haft över tid i etableringen skulle ligga fast, då innebär det att kommunerna står inför en bidragsboom i termer av 3-6 miljarder i kommunsverige. Det innebär alltså att ungefär 50% ökade kostnader årligen, eller upp till 50%, det är kommunerna inte rustade för. Det kommer leda till att bidragskostnader som växer ställs mot att kunna ha en trygg välfärd finansierad. Och det är oroande. Därför behövs det givetvis fortsatta förstärkningar i etableringen. Det behövs också en möjlighet för kommuner som har visat sig göra bättre än Arbetsförmedlingen att ta över etableringsuppdraget från Arbetsförmedlingen. Och det är också så att man behöver gå över bidragssystemen noga och kanske till och med överväga om det inte är så att etableringsersättningen ska slopas till förmån för att man direkt kommer vidare till försörjningsstödet. Jag tänker dig, Leif, du har ju helikopterperspektivet. Du ser ju hela Sverige. Och då har man ju alltså, vi tittar där 2015, många som kom. Man har varit nu i Arbetsförmedlingens försorg. Men vad händer nu när de här börjar komma över till kommunens ansvar? Vi har räknat på kostnaderna för de som kom från 11 till 14. På ekonomiskt bistånd, det är 1 miljard. Det är orörda kostnader. Det är helt orimligt. Och som Oliver pratade om, det kan bli än mer då. Vi har också kollat på statistiken. Nu sa du 44%, men man tar förra året till exempel så ligger det på 36 eller något sånt. Det har ökat. Så att vi ska ha det i minne. Men alltså det skiljer sig mellan 10% och 90% i kommunerna. Och vi behöver ordentligt komma fram till var de här 90% finns. Och då bortser vi från mycket av de sociala möjligheterna, arbetsmarknadssaker. Så hamnar vi ändå på höga siffror i vissa kommuner som inte beror på de strukturella sakerna. Och där måste vi titta mer på. Men en framgångsfaktor är att, som flera är inne på, att kommunerna har tagit ett större ansvar. De har inte det formella ansvaret. De gör det för att de ser att det finns, de har kontakter med näringslivet. De ser att det här blir en framtida kostnad för kommunerna om man inte gör det. Så man går in med egna pengar, vilket är på lång sikt orimligt. Men det finns, och det här behöver vi göra tillsammans. Vi måste kompa mera i det här och se de här sakerna. Ja. Men Maria, 2 års etableringstid, är det rimligt att man kommer i arbete och studie efter 2 år när man kommer? Det som vi pratar om här, det ser ju väldigt olika ut, men vi säger ju inte nej till att utöka den tiden. Men vi är beroende av kommunens vuxenutbildning, och där har ju kommunerna fått ytterligare medel för att skapa platser. Det måste bli mer flexibelt, och det måste också vara man kan läsa kanske på distans, och det finns andra olika möjligheter. Så vi måste göra det här tillsammans. Men absolut, vi säger inte nej till det. Vad säger du, Oliver, och sen Katrin? Men vuxenutbildningen är central i detta. I Växjö så har vi en modell som vi kallar för Växjölöftet vuxenutbildning, där vi möjliggör för olika aktörer att erbjuda vuxenutbildning. Vi har därför inga köer till vuxenutbildningen.
Vi har en resultatbaserad ersättning där man alltså får betalt för om man får sin elev igenom studier och att faktiskt lära sig saker och ting. Att ha den här resultatbaserade ersättningen har för vår del gjort att kostnaderna per godkänd elev alltså har minskat med 40%. Så resursfrågan är klart i vissa fall en del, men det är snarare så att vi behöver minska kostnaderna för flyktingmottagande och etablering än att vi behöver fortsätta att öka dem. Vi behöver få bättre resultat per krona snarare än att fortsätta att föra in ännu mer pengar. Och då kan man exempelvis överväga om det är rimligt att skattebetalarna står för en sån sak som tolk för personer över all tid. Det finns liksom ingen begränsning. Även om man är i så att säga i behov av tolk i 10 års tid så står skattebetalarna för det. I Danmark bland annat, som ju är nära till Malmö, har man ju talat om att man kanske skulle överväga om det inte är så att man efter en tid där man faktiskt borde ha haft en god chans att lära sig svenska själv skulle få stå för sina tolkkostnader. Vad säger du, Katrin? Men jag tänker att om vi liksom tittar på att få ett långsiktigt fungerande system så tycker jag det är viktigt att säga att staten har ansvaret för finansieringen. Mm. Men att vi med gemensamma krafter behöver se till att vi har en effektiv etablering. För det är så att kommunerna har både nätverk, möjlighet att rigga utbildningar som leder människor in i till exempel de branscher där vi vet idag att det råder brist på arbetskraft som inte kräver en väldigt lång utbildning. Och att vi genom att jobba tillsammans kan se till att få upp effektiviteten. Men jag vill ändå understryka det här att staten, oavsett hur lång tid det tar, måste ta ansvar för hela mottagandet. Och det i kombination med att fler kommuner faktiskt hjälper till att ta ansvar idag och att vi sprider goda exempel, tror jag. För vi har ett gemensamt intresse att det här ska gå fortare. För det är grunden till egentligen till välfärdens utveckling. Vad säger du, Leif? Nej, men jag håller fullständigt med det. Det som oroar och det vi håller på med, det är ju att mottagandet är ju väldigt olika i olika kommuner. Och i en hel del av de här kommunerna så har vi inga AF-kontor och vi har inga etableringsanläggare. Det kan vara 200-300 inskrivna i etableringen, men man måste antingen resa en bit och det kan vara nära eller längre, men man måste ändå resa eller klara ut det via dator och den möjligheten är begränsad. Så att vi måste se, det här behövs ett nära samarbete och AF måste vara liksom på plats där det finns väldigt många i etableringen och det finns många som kommer. Det är absolut vårt sätt. Maria, då måste jag fråga ändå dig, för att jag tycker att på många olika håll i kanter så pratar man om samverkan. Det är viktigt att samverka, till exempel Arbetsförmedlingen, kommunen, Försäkringskassan och så vidare. Och det har man ju pratat om i flera års tid nu. Och då måste jag som lekmanna säga, vad är det som är så jäkla svårt? Varför finns det inte redan nu en större samverkan mellan till exempel Arbetsförmedlingen, kommunen och alla andra? Jo, men det gör det ju. Sen ser det olika ut. Vi är ett stort land och precis som Leif säger att det ser lite olika ut med bemanning. Men Malmökraften är väl ett bra exempel där vi samarbetar med Malmö på ett jättebra sätt för att få ut långtidsarbetslösa, inklusive nyanlända. Så att vi samverkar. Allt kostar pengar, Leif. Det är ju så, även för staten i olika delar. På så lång är det ju. Sikt också. Absolut. På lång sikt också. Så att det är därför vi hittar vägar. Och sen tror jag också att samhällsinformationen till de nyanlända är jätteviktigt. Här i Sverige brukar vi arbeta 2 stycken. Vi har barnomsorg som är bra. Att ändra mindsetet, för kvinnorna måste ut också och arbeta. Först Katrin och sen du, Olle. Jag tänkte faktiskt nämna det här med Malmökraften. Mm. Det är ett hyggligt nytt initiativ. Mm. Vi har jobbat för att få vara någon sorts pilotkommun och säga, låt oss pola alla våra gemensamma resurser och använda dem på det mest effektiva utan de här liksom fyrkantiga boxarna som Arbetsförmedlingen ska jobba i, som socialtjänsten ska jobba i. In med det och så sätter individen i centrum. Där har vi nu ett arbete som kommer att omfatta 4 000 som långtidsarbetslösa, där både Arbetsförmedlingen, Försäkringskassan, primärvården och kommunen kör in sina gemensamma resurser för att nyttja dem på bästa sätt. Och jag tror att i det långa loppet så är det så vi måste jobba, för att allas förutsättningar ser olika ut. Men för att lyckas så måste man säkra att det är ett statligt ansvarstagande i grunden. För annars kommer det ändå bli så att många kommuner duckar och inte vill vara del av mottagandet för att man ser att det slår ut och ställs mot andra verksamheter. Oliver? Men
Vi har kommit mycket långt när det gäller samverkan med Arbetsförmedlingen. Vi lägger till och med budget tillsammans mellan kommunen och Arbetsförmedlingen när det gäller arbetsmarknadsinsatser och utbildningsinsatser och sådär. Så att det, där har man i flera fall där man har Arbetsförmedlingen på plats, precis som Leif är inne på, haft goda förutsättningar att faktiskt komma igenom med samverkan. Men etableringen är inte heller tillräckligt sitt innehåll. Alltså, när man kommer vidare ut i försörjningsstödet i Växjös fall ställer krav på att du ska delta på heltid. Det ska vara aktiviteter varje dag på din hela tid av din arbetsförmåga. I etableringen är det inte i tillräckligt hög utsträckning heltidsdeltagande i aktiviteter, utan det är för mycket så att säga fri tid till förfogande, eller vad man ska kalla det. Och det behöver ändras så att vi har mer innehåll under de här två åren man är i etableringen. Det är idag inte tillräckligt. Och sen behöver man titta på transfereringssystemen. Alltså, hur skapar vi drivkrafter för att när du är i etablering, när du kommer ut i etablering, ska du snabbt in i arbete? Och då handlar det bland annat om att vi behöver ha ett mer restriktivt bidragssystem. Maria, är det för luftiga program som ni har? Nej, men jag tänkte ju säga det, att det har ju nu blivit ett program från 1 januari istället för uppdrag då, och det är precis som du säger. Ja, fast fortfarande inte på heltid. Nej, men vi har utbildningsplikt och vi har också aktivitetsrapportering, så att vi går mycket åt det hållet, och det är fulltid vi pratar om, men vi har inte riktigt, det är så pass nytt, men jag håller med om att vems ansvar är det att se till att etableras? Det är inte bara staten och kommunen, det håller ju du med. Det är väldigt stort ansvar för den personen som också är nyanländ. Vi pratar om Arbetsförmedlingen men också kommunens ansvar. Men vad gör man, Leif, med då de kommunerna som inte är så intresserade av att ta ansvaret, som Katrin sa? Vad händer där? Jag mötte få kommuner, eller på att säga. Jag var i Hultsfred för ett par dagar sedan på deras konferens. Det är en mycket mer optimism i den här frågan än vad det var för ett par år sedan. Där små kommuner ser behovet av arbetskraft, ser möjligheterna. Så att jag vill, det finns säkert det du säger, men jag vill ändå tona ner det. Men jag vill ändå säga att de här som ligger på 80-90% i utetableringen, vad gör de? De samverkar, och där man tar olika ansvar och försöker få till det. Och jag tror inte, eller vi kanske möjligen tror inte, alla ska in i vuxenutbildningen, utan vi måste hitta kombinationer av utbildning och arbetsmarknadsinsatser, språkinsatser, hälso- och sjukvårdsinsatser, ungefär som man gör i Malmö. Det är då vi blir framgångsrika, så vi måste lära av de här sakerna. Och då måste också AF vara på plats. När vi tittar nu på etableringen, Arbetsförmedlingen, så har man ju då fått ett uppdrag, staten har satt ett uppdrag att göra en utredning för hur tar vi egentligen emot de nyanlända, hur ska det gå till? Och nu i vår då presenterade Martin Olausson sin utredning, mottagande utredning. Och jag tänker vi ska plocka upp några olika saker där, Martin, i den här utredningen. Bland annat så tänker du att man ska ha ankomstcenter. För så, som det ser ut idag, kommer jag till Migrationsverket, då kan jag som nyanländ komma på många olika platser. Jag kan komma på ett flyktingboende i Yddinge utanför Svedala, eller jag kan komma någon annanstans. Du vill skapa center för detta, och att kommunen sen tar emot mycket, mycket snabbare, för snabbare ansvar. Och då har du fått kritik bland annat för att här kommer skapas flyktinggetton och så vidare, det du har skapat. Börja med att förklara, hur skulle det här gå till med de här ankomstcentren som du har föreslagit? Skälet till att jag föreslår ankomstcenter är ju att idag har vi ett system. Vi har ett mottagande som präglas av passivitet, lång väntan och uppbrott. Det är liksom det som är kännetecknet. Man kan komma till Sverige idag, registrera sig som asylsökande och sen inte ha med Sverige att göra på månader, för att inte säga år, om du bor ordnar ditt eget boende. Jag tror att det är oerhört viktigt, som många har varit inne på redan, att lägga resurserna tidigt i kedjan. Annars kommer det kosta väldigt mycket på sikt. Så jag lägger resurserna i början, på den första månaden. Då finns alla asylsökande samlade. Där finns också
Migrationsverket, Arbetsförmedlingen, kommunen, inte minst landstinget, regionen och hälso- och sjukvården för att ge de insatser som behövs, och man ska också finnas tillgänglig för att få de insatserna. Det handlar om att få asylprocessen igång, väldigt snabbt komma igång. Idag tar asylprocessen mycket tid, delvis beroende på att den inte flyter. Migrationsverket och de asylsökande hittar inte varandra, för man vet inte var man är. Det är en ganska orimlig situation. Att Arbetsförmedlingen finns på plats, kan göra både kartläggning och börja informera om etableringen, tror jag är oerhört viktigt. Kommunen ska finnas på plats. Det är jätteviktigt att sjukvårdshuvudmännen finns på plats och kan erbjuda hälsoundersökning och hälsoundervisning. Idag har vi jättestora skillnader över landet i hur stor andel av de asylsökande som genomgår en hälsoundersökning. Det är inte heller acceptabelt. Hur kommer de här centren se ut? Måla upp en bild, så man ser en konkret bild. Är det en per kommun, en per region? Ska man bo där? Ja, man ska bo där. Mm. Så det blir som ett nytt komplex? Jag tror inte att det blir en byggnad. Utan som jag ser det så är det en anläggning där det finns flera byggnader, naturligtvis. Är det en per kommun eller en per region? Det är frågan om att vi behöver kanske 4-5 tusen platser i Sverige totalt. För man ska bara vara här en månad. Och skälet att man ska vara här en månad är att sen, för det första tror inte jag det är bra att vara i den typen av anläggningar för länge. Och framförallt inte för barn. För barn ska ju efter 30 dagar ha rätt till skolgång. Och jag tror inte vi ska liksom bygga upp parallella skolor, utan det är därför jag vill att efter tiden i ankomstcenter så kommer man ut i en kommun. Är inte ens asylansökan prövad och klar då, så får man vänta i kommunen till dess att man får den prövad och klar. Så först kommer då jag som är nyanländ, jag kommer till ankomstcentret. Hur många blir det i Sverige då? Det blir 6 stycken kanske. 6 stycken. Mm. Man bor rätt så många. Och sen då efter 30 dagar så ska jag ut i kommunen direkt. Och då blir det ju ett mycket, mycket snabbare steg till kommunen än vad det ser ut idag. Det blir ett mycket snabbare steg. Då ska vi se. Vad tänker ni? För nu vill jag höra här. Är detta realistiskt och vad tycker ni om det här förslaget? Vi börjar med dig, Oliver. Men idén om ankomstcenter, jag vill framförallt också att vi sen ska återkomma till den andra halvan av det här förslaget, alltså avresecentren, för det är en minst lika viktig del i förslaget som ankomstcentren, men det kan vi kanske komma tillbaka till. Men idén om att man är så att säga samlad på en plats, där kommer insatser från första dagen, det tror jag är rätt. De insatserna bör vara hälsokontroll och kompetenskartläggningar och den typen. Man bör börja med svenska från första dagen. Även om man sen ska lämna Sverige så skadar det inte att man har kommit igång med sin svenska från första dagen. Man bör också börja prata om återvändande redan från första dagen. Vi har väldigt goda erfarenheter från vårt mottagande av ensamkommande, just för att vi börjar faktiskt arbeta med återvändandet redan från dag ett i våra boenden. Men det som jag då inte riktigt sympatiserar med den statliga utredningen i är just detta att det så snabbt ska vidare till kommunerna. Jag tror att om man lyckas kombinera att kraftigt reducera våra handläggningstider, man kan tänka sig de tyska tidsspektrarna som är 3-4 månader över tid, borde man kunna ta sig ner dit. Då skulle man kunna bo kvar på de här ankomstcentren eller mottagningscentren fram till man faktiskt har beslut om sitt uppehållstillstånd, med undantag då för barnfamiljer med barn i skolålder, där man då, precis som Martin är inne på, det finns en poäng så att säga att man kan inte bygga upp ett parallellt skolsystem på de här ankomstcentren, utan då kan man behöva komma ut till en kommun där skolsystemet redan finns. Mm. Så positivt i själva centrum, men att man ska vara kvar där tills man får sitt uppehållstillstånd. Katrin, vad säger du om idén kring den här typen av center och att ni som kommun får ta emot dem mycket tidigare? Jag tycker grunden att vi måste ha ett mottagandesystem som är mycket mer effektivt, som inte sätter människor på vänt på det viset som vi har idag. Och om vi har bra, det kräver naturligtvis väldigt mycket av de här enheterna, att man verkligen är rustad och ser till att göra det här arbetet så att det funkar och lämna över på en månad. Och i grunden tycker jag det är bra. Sen ska man, när man gjorde lagstiftningen om ensamkommande flyktingbarn, som ju är kommunernas ansvar redan från början, så säger man att vi som är
är ankomstkommuner. Där var ju idén att ja, men det skulle ta 3-5 arbetsdagar, tror jag. Och sen så skulle man komma vidare. Och av erfarenhet efter arbetet vi gör i Malmö så säger att 50% av flyktingbarnen har kommit någonstans via oss. Och under långa perioder har det ju verkligen inte handlat om 3-5 dagar. Så att man måste verkligen rigga organisationen så att det inte blir en teoretisk modell som funkar på pappret. För det är viktigt att du är väl förberedd, att det är utrett, att du har fått insatserna. Sen tror jag att det är smart att ha en kort tid i den typen av boende och faktiskt få lov att komma ut snabbt där du ska vara för att etablera dig, för att knyta kontakter och för att barnen ska börja gå i skolan och så. Det är viktigt. Som det är idag alltså, så kommer du på olika ställen i Sverige och det kan ta lång tid. Det kan ta över ett år innan du liksom får din kommun där du ska bo. Men om vi nu skulle göra om det här så kommunerna får ett mycket snabbare. Klarar kommunerna av det? Vi sitter mitt i en remissomgång nu och vi träffar jättemånga kommuner, så jag vill vara lite försiktig. Men det är helt orimligt att vi har boenden i asyl i ett år, asylboenden. Det är inte en bra start i Sverige. Dessutom har vi en situation där vi har haft väldigt många. Kommer den ner på de ni skissar på, 10-15 000, så finns det möjligheter absolut att kommunerna klarar det. Det bygger på att det blir en jämnare fördelning. Många ganska fattiga, eller vad man ska säga, i alla fall små kommuner, har tagit jätteansvar för den här frågan. Och det är orimligt, och det, vi står bakom en jämnare fördelning, och det måste till i sådana fall. Men då, om vi hamnar på 10-15 000, så är ju tankekedjan i den ni har lagt, Martin, helt riktig. Vi ska ha placering i kommun där man kan starta sin yrkeskarriär, där man kan börja skolan, där man slipper flytta till en annan kommun eller placeras som vi håller på med. Det är ju helt orimligt. Men vi ska framförallt ha en jätteviktig diskussion om migrationspolitiken över partigränserna och över vad vi tror. Alltså sen så finns det en del saker som skiljer sig. Man kan också behöva titta på lagstiftningen om man gör de här jämförelserna med andra länder. Men jag är helt övertygad om att det ska ta ett år att få ett besked. Det är minst lika orimligt som 2 veckor. Oliver lyfter frågan om avresecentrum, för i er utredning så tar du upp det. Om man nu kommer, man har flytt och så har man äntligen kommit till Sverige, hur troligt är det att man då, det första man vill är att återvända? Nej, men det stora bekymret med vårt återvändande arbete idag, för det finns ett återvändande arbete, det är som Oliver är inne på, det är att det kommer så sent. Vi är ju lite lagom i det här landet. Vi är ju lite konflikträdda. Vi vill inte helst ge dåliga nyheter till någon. Men det är jätteviktigt att ge. Alltså kommer man, vi kan med väldigt stor sannolikhet idag säga, beroende på från vilket land man kommer, om man har en stor eller väldigt begränsad chans att få stanna. Men vi håller på det beskedet alldeles för länge. Jag tycker att det är jätteviktigt att ankomstcentren har också ett återvändande arbete. Det ska finnas ett återvändande arbete direkt från dag ett i de fall där vi ser att det är alldeles glasklart. Och det handlar också om korta tider. Alltså när det finns chans att motivera människor, det är ju början. Det är ju inte när vi har låtit dem passiviseras i vårt land i månader och kanske år. Vad säger du, Oliver? Men detta är också skälet till varför jag tror det är viktigt att man bor kvar på det här mottagningscentret eller ankomst- och avresecentret till man får beslut om sitt uppehållstillstånd. För en diskussion som vi för låg utsträckning tar idag, det är ju vad som händer med alla de tiotusentals människor som faktiskt har ett beslut om att lämna landet men är kvar i landet. Alltså bara som ett exempel, under första kvartalet så var det bara 2/3 av alla beslut om att man skulle lämna som inte verkställdes. Så det byggs upp skuggsamhällen, och den diskussionen som bland annat har förts i Malmö under de senaste veckorna, det är ju någonting som har sin grund i att det är mycket människor som finns i vårt land som har beslut om att de inte överhuvudtaget ska vara här. Vad säger du om det, Martin, att bo kvar? Nej, men jag var ju otydlig här förut också. Jag föreslår inte att alla ska flytta ut i en kommun. Jag föreslår att de som har en god sannolikhet att
få uppehållstillstånd flyttar ut en kommun. Om du till exempel omfattas av Dublinförordningen ska du naturligtvis inte ut i en kommun och vänta. Då och Dublinförordningen innebär? Det handlar om att det första EU-land man kommer till, det är där man, det är dit man ska. Så att om man liksom reser vidare så ska man tillbaka dit. Det är ju en process som tar dagar. Om vi nu är inne på korta handläggningstider och korta så att säga belastningen på de här ankomstcentren. En annan fråga som har varit mycket diskuterad, bland annat i Malmö, är en fråga som du, Katrin, har lyft i många år. Det är ju det som kallas EBO. Och den har ni också tagit upp i mottagandeutredningen. Men EBO, det handlar ju då om enskilt boende, eget boende. Och det handlar alltså när du kommer som asylsökande, innan du har fått ett uppehållstillstånd, innan du har fått en placering, så kan man då med dagens lagstiftning säga att nej, men jag vill ha min ersättning och sen så vill jag hellre bo hos min familj i Malmö eller i Södertälje eller i Växjö. Du kan alltså bestämma det själv. Katrin, om vi börjar med konsekvenserna, beskriv konsekvenserna av detta, som till exempel är i Malmö. Alltså, vi har ju sett under lång tid, man ska veta att den allra största delen av flyktingmottagandet vilar på att människor löser sitt boende av egen kraft. Den absoluta majoriteten utgår staten från fixar det där själv. Och det innebär att man i regel söker sig till ett litet, eller historiskt har sökt sig till ett litet antal orter, till vissa bostadsområden specifikt. Och vi har väldigt tydligt sett att det finns en handel med svarta kontrakt. Det finns lägenheter där massor med människor antingen är folkbokförda och bor under villkor som vi inte riktigt känner till. Eller så bor man faktiskt väldigt många människor i en lägenhet som är dimensionerad för ett fåtal. Och det har väldigt, väldigt tydligt skapat en bostadssegregation, en trångboddhet, gjort det svårt för familjer att leva under värdiga förhållanden. Barnen har svårare att klara skolan för man kan inte vara hemma efter skolan. Alltså, det finns en lång rad sådana sociala aspekter av det. Där vi är ett antal kommuner som har flaggat under lång rad år. Att det växer fram ett skuggsamhälle. Vi skapar dåliga förutsättningar för människor som kommer hit att faktiskt bli etablerade, att komma in i samhället och lyckas. Och jag är väldigt glad idag att mottagandeutredningen verkligen har tagit fasta på detta och att det verkar finnas en större samsyn allt eftersom fler faktiskt tar emot även vi EBO idag. Det är fler kommuner idag. Jag tänker att där har vi problemet. Det är så det kan se ut. Mottagandeutredningen, berätta Martin, vad vill du att vi liksom gör med EBO? För det första så ska vi komma ihåg då att vi, precis som Katrin säger, så har vi klarat vårt generösa flyktingmottagande genom EBO. Vi har inte klarat det genom att det offentliga har stått för det, utan vi har klarat det för att de själva och familjer och andra, och ibland inte helt rena affärer också, har löst det här. Så vi har liksom, vi har uppmuntrat till EBO. När du kommer och söker asyl så får du inte frågan eller förslaget du ska bo här, utan du får frågan: behöver du hjälp med har du ordnat boendet själv eller behöver du hjälp med det? Och den frågan vill jag vända på direkt, det vill säga att vi pekar ut: det här har vi tänkt att du ska bo. Det är liksom det är det första och viktigaste, och det tror jag är viktigare än alla sanktioner i världen, att peka ut en riktning. Men hur mycket pekar, hur mycket erbjuder du och hur mycket säger du där måste du bo? Jag pekar nog ganska mycket att där ska du bo. Och vad händer då om jag säger att jag inte vill bo där? Om du istället tänker att du ordnar det här boendet själv och du ordnar det på något av de ställen som Katrin exemplifierar med, så ska vi pröva det boendet och se om det är socialt hållbart. Eller om det är så som det är på många ställen idag, att folk sover i skift, man bor 16-18 personer i en tvåa, barn springer ute till mitt i natten för de kan inte läsa läxor hemma och så vidare. Om det är den typen av EBO, då är det inte godkänt, då ska man inte bo där och då får man ingen dagersättning, för det är den sanktionen vi har. Oliver, vad säger du om förslaget kring EBO här? Det som i ett läge där man skulle bo kvar i de här fram till man får sitt beslut om uppehållstillstånd, så minskar ju den här problematiken avsevärt, eftersom man då är så att säga på ankomstcentret fram till man får sitt beslut. Men framförallt så tror jag att man behöver titta på, och det kommer tillbaka till Martins förslag om att staten behöver lite tydligare peka ut: det här mottagandet har vi tänkt oss.
Och då bör man göra klart att om man väljer en annan väg än det mottagandet, då sker det på så att säga egen bekostnad för den enskilda. Så ett förslag som man borde ta fasta på direkt, det är att man helt enkelt plockar bort möjligheten att få dagersättning om man väljer EBO-bosättning. Alltså att man inte får något bidrag om man väljer att bosätta sig med EBO, utan då behöver man lösa det med ett arbete. För idag så bidragssubventionerar vi skuggsamhälle och trångboddhet, och det är inte rimligt att skattebetalarna subventionerar att det växer fram den här typen av utanförskapsområden. Men Leif, är det inte positivt på något sätt ändå att man får styra sitt liv och man säger att nej, men jag vill till Malmö eller jag vill till Södertälje, jag har min släkt där, jag vet att jag lättare kommer få jobb där, än att man plötsligt liksom kanske hamnar i Alvesta, inget fel på Alvesta, men alltså, så finns det inte något. Jag är från Kronoberg, så jag tar min hemort. Alvesta, nej, alltså, ska vi inte ha några barn. Vi står bakom den problembild som mottagandeutredningen beskriver. Det här har gått i huvudsak lite för långt med barn som bor och där du säger om att sover i skift. Och vi måste värna integrationen och vad man har möjlighet att etablera sig. Så att i huvudsak så, sen kan man titta på detaljer. Men den här situationen med EBO, den har, och det var en kris och det var ju en väldigt stort antal. Så att vi var ju tvungna att ta till allting. Men nu är vi i ett annat läge. Katarina, är du nöjd här med utredningen? För du har ju varit den som varit ettrigast liksom, och lyft den här frågan under lång tid. Ja, men framförallt är jag väl nöjd med att det är fler partier idag som säger att vi behöver göra någonting. Och då går det liksom hand i hand med att utredningen faktiskt lägger fram ett förslag. Sen behöver man naturligtvis titta på om man ska utreda vilken typ av kontrakt kommer inte att funka. Var drar vi gränsen? Är det specifika bostadsområden? Är det så att man granskar kontraktet bara för att säkra att det inte bor någon annan? Eller är det så att man faktiskt följer upp vilka förutsättningar finns? För grunden med hela EBO-lagstiftningen, det är klart att om jag kommer hit, jag har en syster som bor någonstans i landet som har gått om plats och i en ort där jag kan få jobb eller läsa vidare. Ja, men det är ju inte det vi vill åt. Det vi vill åt är den misären som växer fram. Så att när vi hittar ett system som utvärderar huruvida boendet är möjligt, så måste vi säkra att vi tittar på den faktiska situationen. För många har ju kontrakt som rimligen ser ut som att de skulle duga. Men vi vet när vi ser individerna i miljön de är att det inte fungerar. Först Martin och sen Oliver. Nej, men man ska komma ihåg det att här har det skett ett ganska stort skifte. 94 när vi införde den här möjligheten, då subventionerade vi den på allvar, för då fick man ersättning för att ordna sitt eget boende, och det hade vi kvar ganska länge. Sen tog vi bort ersättningen, och nu tar vi bort ersättningen om man bor i så att säga fel, ett icke godkänt boende. Sen har det hänt ganska mycket politiskt här. Ni ska komma ihåg att i mina direktiv från regeringen står det inte ett ord om EBO. Nej. Jag har valt själv att utreda EBO, för man kan inte titta på boendefrågan utan att utreda EBO, eftersom det, som Katrin säger, den stora delen. Men det har hänt mycket politiskt. Det är, alltså, det är rätt många av riksdagens partier som tyckte det här var kanon för inte så länge sedan. Det är viktigt att komma ihåg. Du hade en kommentar, Olof. Men jag tror att det finns mycket som staten behöver ta ett större eller bättre ansvar för, givetvis. Men man behöver också komma ihåg de många viktiga kommunala besluten som behöver vara fattade och fattas i rätt ordning. Och en sån sak då som vi till exempel har varit noga med från början är att om du har avslag på din asyl, då kan det inte vara så att kommunen ska fortsätta stå med försörjningsstöd, för då ska du inte vara i kommunen. Du har ett beslut från staten om att vara det. Och där tror jag att det finns en risk att man i Malmö har förvärrat sin situation, eftersom man lokalt har fattat beslut om att faktiskt fortsätta betala ut försörjningsstöd till de som har fått beslut om avslag. Och det finns ju några sådana exempel runt om i Sverige, och antagligen är det så att det ytterligare har bidragit till att fördjupa skuggsamhällen och risken för det utanförskapet. Och där krävs ju kanske till och med nationell lagstiftning där man säger att man inte får göra på det sättet. Men vi kan ju redan nu, och har dessutom stöd av Högsta förvaltningsdomstolen i det, säga nej
till att betala ut försörjningsstöd till de som har nej på sin asylansökan. Jag tänker vi ska göra så att vi ska avrunda diskussionen. Så jag skulle vilja egentligen ha lite kommentarer från er allihopa. För det vi har pratat om här, det var först själva etableringsuppdraget. Det här tidiga skedet, hur får vi folk i arbete? Och sen så här nu med mottagande utredningen och dess förslag som du Martin la fram. Var och en får avsluta med hur ni ser, hur ni vill förändra ert arbete utifrån er myndighet och organisation för att det skapas en bättre förutsättning för nyanlända. Maria, hur vill du förändra Arbetsförmedlingen så att etableringen blir bättre? Nej, men vi ska fortsätta vår påbörjade resa att bli mycket bättre på etablering och på annat. Arbetsgivarkontakter, samverkan, nödvändiga. Jag står och ler här till vänster. Det är så här vi ska ha det. Bra dialoger, sträva tillsammans. Så vill jag fortsätta. Jag tycker det är jättebra. Katrin, vad gör du i Malmö? Jag nämnde den här Malmökraften innan, där vi med full kraft från stadens sida går in och samarbetar väldigt, väldigt tajt med de statliga myndigheterna kring enskilda individer, just för att vi måste säga att det är individer. Och sen så kommer jag politiskt att fortsätta driva på för en lagstiftning som vi faktiskt inte har pratat om. Men det är den lagstiftning som är införd som säger att alla kommuner måste hjälpa till. Anvisningslagen. För jag är övertygad om att även om vi har en bra konjunktur så hänger det också ihop med att det är fler kommuner som faktiskt tar ansvar idag. Att det blir en jämnare fördelning, lättare att lära sig språket om man bor i en miljö där folk pratar svenska än om man bor i de här EBO-områdena så att säga. Så att vi politiskt fortfarande, även om det finns en bredare samsyn om EBO idag, så behöver vi driva på för att det inte ska finnas kryphål i lagen så att vissa kommuner ställer sig vid sidan och inte tar ansvar. Dave? Det handlar väl om samverkan. Det där att få ihop det här runt den enskilde, både vad gäller för unga, skola och socialtjänst och alltihopa, och för de äldre med AF. Så att vi måste hitta, alltså på AF-sidan måste vi hitta rejäla sådana grejer, än mer. Jag står här. Ja, bra. Ta en kopp kaffe sen efteråt. Ja. Oliver? Det behöver vara några principer som styr mottagandet och etableringen. Först och främst behöver vi ha ordning och reda i mottagandet, där de som kommer till Sverige kommer till ett fungerande mottagningscenter där man då helst är till man har fått sitt beslut. Då kommer man ut i kommunerna. När man då är hos kommunerna så behöver det vara tydligt fokus på att man ska ha egen försörjning så att vi inte får den här bidragsboomen vi annars riskerar att få med växande försörjningsstöd. Och då är det i första hand språket. Vi behöver kunna ställa högre krav på att man ska inte bara delta i SFI utan också lära sig svenska. Att man ska delta på heltid i aktiviteter även i etableringen och inte bara ha fritid för arbetssökande. Och vi behöver säkerställa att drivkrafterna för arbete är ordentliga med en kraftig bidragsreform, med bidragstak, med sänkt skatt på arbete, särskilt på små inkomster. Så att vi faktiskt ser till att man kommer ut i egen försörjning och inte blir fast i utanförskap. Martin? Jag har ju lämnat 600 sidor till regeringen, så jag har ju gjort mitt 150, de är väldigt läsvärda. 150 sidor lagstiftning. Men en sak har vi inte tagit upp, och det är tilliten mellan stat och kommun. Yes. Om det är någonting som har faktiskt skrämt mig under det här, så är det den bristande tilliten mellan stat och kommun. Jag har jobbat med stat-kommunfrågor i 20 år, men det här har jag inte sett tidigare. Det finns många saker som är viktiga för att jobba, men en sak är att få ordning och reda i finansieringssystemen och ersättningssystemen. Och där har jag lagt ganska många och genomgripande förslag nu på att få ett mycket enklare, mycket snabbare och överblickbart system för hur staten ersätter kommunerna. Börjar man och liksom vara överens om de grundläggande principerna så kommer det bli mycket lättare att samverka framöver. Det får avsluta den här diskussionen. Tack alla ni som var här och lyssnade, och tack till panelen. Vi ger en stor applåd.